Ja. Ja, for the sake of completeness då, så kommer här en pytteliten video här om att jag nu har brett på den här presenningen här över masten som ju ligger här över på ställningen. Det såg vi i förra videon. Så nu försöka, utan att ramla ner själv här då, det är inte alldeles lätt. Reda ut den här presenningen över här. Jag har skruvat ner vindexen också, den kanske inte är så himla lyckad att ha på över vintern. Så. Här kan det ju visserligen regna in lite grann då och rinna inåt, men jag vet inte katten om det är. Ska göra någonting åt det, jag får fråga någon om det. Och ja, några fler rep här hade ju inte skadat att göra fast presenningen med. En liten intressant detalj i sammanhanget då. Det är att bensindunken, som jag nu ämnar ta med mig hem för att vara inomhus i vinter, den tankar jag full. Och nu är den på halv då. Det rymmer 10 liter, så 5 liter bensin har jag förbrukat på den här segelsommaren. Det är inte så mycket. Ja. Så det här blir den absolut sista videon från säsongen, om min båt i alla fall. Sen vet man ju aldrig om man kommer ut med någon av de andras. Det är några som inte har tagit upp dem ännu. Vi får se hur det går med det.